Tjenare alla prenumeranter, tittare och allt annat folkslag där ute. Och välkomna till min nya serie Happy Wheels, som jag valt att kalla Happy Wheels. Det är egentligen ingen skillnad mellan den här serien och min förra serie. Bara att jag ville ha en ny del 1 eller någonting, jag vet inte. Jag känner att jag vill fräscha upp allting och jag kallar det här bara Happy Wheels istället för Let's Play Happy Wheels. För Let's Play lät inte heller så bra. Men ja, jag kör på som jag brukar. Och för er som är nya då, som ser det här, som ser mig kanske för första gången. Hallå. Nej men, välkomna till Saxkamp och Gaming. Och ja, det funkar så här att jag sorterar på Newest this week i user level. Och så kör jag banorna rakt av, bara för att ha kul. Okej, då kör vi. Dancing Man av Fun Bunny. All you need to do is dance. All you need to do is dance. Nej. Jag skiter vad det står. Jag var säkert bara lite trött där, men oj. Ska jag... Okej. Okay. Don't let go. I won't let go. Du, kan du greppa tagen om allt där så nu ska vi se. Mm. Nu ska vi se. Men vad händer? What? Ja, nu händer något. Vänta. Ska jag... Jag kan inte styra det på något sätt vad jag tror. Så jag bara... Eller? Jo, vänta nu. What is this? Ibland fattar jag inte vad man ska göra. Men... Ska jag ner här alltså? Nej, den här banan var inte så jätterolig, måste jag säga. Det är någon ny uppdatering till Apple Wheels, så man kan se här vilken gubbe det man kör. Vilket är bra. Impossible S of Tain Tainers. Tabo 79972. Ha! Bra. Jag kör den här gräsklippade Jocke här. Jag känner att han passar nog mest lämpligt. What? Vad händer? Jag kan inte ta mig fram. Jag ser om jag kan ta någon annan. Ta den här. Den här. Är det inte han? Det är inte han. Han. För han har motor. Han har typ... Han har raketbränsle. Oj. Okej. Okay. Du kan... Nu så. Nej, fel håll. Där, nu så. Nu ska vi se. Oj. Jag lever. I'm alive. And I believe I can fly. Nej. Nej. Okej, okay, nu ska vi se. Oj. Oh shit. What the heck? Think fast of Grima 32. Fast. Okej. Okay. Think fast. Aha. Okej. Okay. Oh. Hmm. Nailed it. Men ska jag... what is the point of this shit? Här kanske. Ah, vänta, det är en spik där. Den kanske jag inte ska åka på. What am I supposed to do? Jag vet inte. Nu kör vi Sawthrow DC. Sawthrows brukar aldrig vara något problem med, så de kör vi. Okej, okay, nu kör vi. Kill! Varsågod. Jag gör som ni säger i alla fall. Easy mom. Åh! Vilken snygg träff typ. Kanske. Inte. Nej. Så snyggt. Awkward laugh. Men ja. Ja. Shit, det här går ju jättebra det här. Jag vill träffa den här. Some random stuff. Den easy ska man väl för kunna träffa. Den som är bakom där. Eller... Hur lyckas jag kasta tillbaka svärden? Och nu fryser allting här. Men det gjorde inte alls, säger vi. Ah, shit, det var nära. Oj. Oho. Och så in där. Nej, okej. Okay. Så där, jag ska nog sortera efter playcount nu istället faktiskt. Ibland brukar det vara bättre typ, jag vet inte. Basketball challenge. Nu hann jag inte se vem det var som hade gjort den, men det gör inget. Wow! Jag ska alltså ta bollen, alltså. Ska man kasta bollarna?
This is some complicated stuff. Nej, fel håll. Oh, kunde det gått, men nej. Oh shit! Nej, vad snyggt det var. Oj, oj, oj. Nej, men du slänger fel håll, unge man. Oh! Åh, oh, nej, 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 nej. Det hade varit snyggt. Det hade varit... Åh! Oh! That's one way to do it. Typ, nej men... Att det gick en gång. Naked girls. Okej. Okay. How to fool yourself. Right 5. Escape. Put R. Get ready to be arranged. Okej. Okay. Jag pallar inte. Happy Wheels closing. A Martindale. What is this shit? Warning, Happy Wheels is about to shut down, unless the website owner can negotiate to a new contract with the developers. If you love Happy Wheels and want to play in the future, rate this map so what developers can see. Finns det inga riktiga gaming maps? Jag vill köra riktiga maps här. Last jetpack run. Okej. Okay. Jetpack alltså. Åh, oh, jäkla! Vilken fart! Oh shit. Oh shit. Oh. Ah. Ah. Shit. Den här åker fort alltså. Den åker riktigt fort. Why? No. No. Bada. Okay, good. Nice. How's it going? Cool. Eh? Holy shit. Oh, nej, nej. Så nära. Så nära. Julen, men ändå inte. Jultomten är nära julen. Förstår jag. Men nej. Texten ökar liksom uppåt. Nej! Det är så nära varje gång ju. Noob. I'm not a noob. I'm just a... dålig. Oh shit, shit, shit. Nu är jag nära. Nej, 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 nej. Jag vann. What? Okej. Okay. Fine. Epic X chase. Kids are chasing you with X. Get up. Get to the chopper before they slice you up. Den ser då rolig ut. Nu kör vi här. Helikopter-guy. What are you doing? Vad gör hon då? Vad gör... Vad sa jag? Vad gör hon? Oh shit! Oh jäklar! Shit! Shit, det här är inte bra. Vad händer? Vad ska jag egentligen? Framåt förmodligen. Men i alla fall. Här, nu ska vi se. Jaha, jag skulle åka till helikoptern, inte vara helikoptern. Det förklarar ju en del. Kom igen nu, Arnold. Du kan göra... Oj, shit! Min helikopter gick sönder. Nej. Nu gör vi det här. Vänta, så mycket gör jag så här. Kanske inte det bästa där. Se om jag kan köra den här kanske. Är inte den fel? Den här. Lugna ner dig, unge dam. Det finns mycket mer här i livet än att hugga folk. Nej men, skämtar du? Hur skulle jag klara det här egentligen? Jag ska se om jag... Vi testar den här igen, den var bra. Vi kör på den. Så gör vi det här. Vi åker högt upp den här gången. Riktigt högt upp. Riktigt högt. Okej, kanske inte så högt, men... Nästan. Åh, shit alltså. Oh, what? What? Hur kunde jag gå sönder? What is happening? Åh, jag lever. Jag lever. Frigör dig från denna stol. Låt den drunkna. Ja, men gud, lägg av. Sluta. Sluta. Jag är körd. Jag är körd. Kör någon annan. Neon Soul Throw. Soul Throw. Det var länge sedan jag körde. Det kör vi. Aj. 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 Så otroligt snyggt måste jag ha haft medie. Ta bort musen där. Den är inte så rolig att ha där. Oj, oj, oj. Au! Aj, aj, aj. Jag är död. Jag är död. Jag är så gott som död.
Shit alltså. Åh, nej, det kunde bli två på en gång. Men det blev det inte. Nu måste jag träffa jultomten med. Oj, what? What is happening? Jag vann. Gott, enter the box, hard. Ja, vi krära i vitsi, krära. Try to enter the box and get your penny back. Rate fairly and save your replays if you succeed. Good luck. Dedicated to my bro Sad and PewDiePie. Thumbs up. Nej, det kanske inte var thumbs up med krabbklo, men... Nästan. Oj, nu är jag nära. Oj, om jag bara kan svinga mig in här. Aha. Nej. Aha. Så här nu. Som jag bara kan... Oj. Fel håll. Bra. Shit. Du är så nära nu. Du är så nära. Nej. Hur kan jag inte ta pengen? Nej. Fel håll. Bra. Bra. Okej, Tennis of Death, Demo. Vad säger Demo för? Demo heter det. Programming Ultra Levels, Tennis of Death Demo. Made in Latvia. Är det ett land eller vad? Jag vet inte. Inte till mig tack. Shit, inte bra. Vad är det för fel på mina armar? Sådär. Det var snyggt. Det måste ni erkänna. Don't go away of available names. Två. That name. Det var mitt gamla namn på Guild Wars faktiskt, men jag bytte sen. Nej, skämta bara. Vad roligt nu. Jag läser inte texten nu, men jag antar att det är något spännande på gång. Eftersom han åker så fint. Sluta. Shit, där. Det var svårt det där. Det stod säkert någon historia bakom den här texten eller någonting, men jag vet inte. Too hard level. Av någon. What? Jaha, jag ska... vänta. Så himla genialiskt. Ja, det här var kul ju. Shit, vad högt. Eller vad långt menar jag. Nej. Third. First place ska jag hamna i. Vi säger att jag ska det. Jag måste bara flyga längre här. Kanske inte så högt, men... Bra försök. Okej, det här kommer inte gå bra. Ninth. Nej, det var inte bra alls. Okej. Kanske borde släppa mer så här. Åt det här hållet. Ni fattar vad jag menar. Jag vet inte om det blir rätt håll nu för det, men... Kan du vara tyst? Kan du vara tyst? Jag håller på att spela här, förstår du? Där! Så. Nu ska vi se. Den här blev bra. Nej, den blev inte så bra. Final try. Sista försöken nu. Så, nu så. Det här blev bra. Nu gör vi kanonkulan här för du. Det här är sista försöket. Jag lovar. Flyg nu. Flyg! Så långt kan jag komma. Third. Igen. Jag är så nära. Vi gör så här. Så. Så vi är raka. Kanske vi kan komma längre, kanske. Jag vet inte. Nu är vi kanonkula igen. Bra där. Okej, nej, vi skiter den. Fly like Superman. Ovenmick. A quick level. A quick. Ja, du. Please fly like this. Shit. Testa då att flyga på ett annat sätt kanske går. Jag vet inte. Aj. Au.
Aj! Haunted demo. Har inte jag kört den här? Nej, det kanske jag inte har. Where am I? Run, run! Då måste vi hoppa av den här. Spring! Spring! Nej, vi kanske måste... kanske måste åka på Segwayen i alla fall. Tror det. Neråt kanske du ska åka. Kan vara det bästa. What? Vad händer? Här. Okej. Okay. Ska ut här, eller hur funkar det? Ja, men det så ska det vara, förstår du. The most random ever map level. Jag vinner. Hur många banor till har ni haft tid att köra då? 16 minuter på det, men det är lugnt. Då kör vi nu här. Weird Frozen Cabin. Av någon. Vi körde på Indien igen, så han gillar gråter. Det vet vi alla. Help! Pomligt om Indian Jones det här, jag vet inte. Kanske för att jag är Indian Jones, jag vet inte. De borde göra en Indian Jones 5 där allting utspelar sig på typ Grönland eller någonting. Det har varit coolt ju. Oh shit, förlåt du, oj nej, aj. Förlåt så himla mycket. Jag var bara på jakt efter den försvunna skatten. Som, oh shit, nej. Aj. Åh, inte bara, oj. Förlåt, bara så. Det är bra. Du tar dig upp igen. Jag reser mig igen. Oh, det är inte där mellan igen, tack. Nej, det dog jag inte av. Sist var jag sist. Det dog av att jag åkte över här, just det. Nu så. Shit. Du kan ju resa på dem här om du vill. Åk inte in i väggen där, tack. Så nu. Bra. Oh, shit. Nej. Skjut mig inte. Det går bra där ju. Oh, shit. Nej. Oh, nej, inte en till. Jag vill inte. Jag lever. Hur kan jag leva? Jag kan röra mig framåt. I can move. Perfekt, hörni. Perfect. Nej, men du. Hur länge ska hålla på så här då? Ska du röra på så den här vita grejen? Jag fattar inte riktigt det. Förhoppningsvis så kommer härifrån. Me. Så nu. Åh, nej. Vad fint han landade då. Okej, jag hinner en till. Impossible Pound. Catch the Harpoon. BMX Park. BMX Parkers. De är alltid roliga. Parks heter det i och för sig. Inte Parkers. Det är ett English. Men i alla fall. Backflip. Nailed it. What is this? Front flip. Hey, front flip. Haha. Jag gjorde en dubbel. Grindrun. Det var kul. Jump. Jag kan ta bort musen igen. Oj. Oh, shit. Oh, det gick bra. Stargrind. Oh shit, förlåt mitt barn. Du ska inte vara på en sån här farlig plats egentligen. Men det var ju din mamma som ville att jag skulle ta med dig till jobbet en dag. För jag jobbar nämligen här. I BMX Park. Som vaktmästare. Åker runt och plockar upp skräp från alla möjliga människor. Vill du att jag ska rata 5? Jag måste bli lagd in till vote. Tyvärr. Det blev ingenting med det. Men jag får tacka för att ni tittat. Hur länge har jag hållit på? Perfekt. Perfekt med tid med. Men glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Dela videon. Så syns vi i nästa del. Som blir del 2. Så hej då.